2460 eller 2463. En klimatforskare använder följande modell för att uppskatta förändringen av jordens medeltemperatur i är lika med i grader Celsius. Så vi har modell så i är lika med 0,20 multiplicerar med i upphöjt till 0,0175 t. Där t är tiden i år räknad från början av år 1990. Okay, beräkna enligt denna modell den globala temperaturhöjningen från år 1900. Så 125 år menar det. Ja, 125 år. Okej. Okay. Så, anu då. X måste vara 125 år. Så har vi i av 125. Så har vi 0,20 multiplicerar med i upphöjt till 0,0175 multiplicerar med 125. Så har vi 0,20 multiplicerar med i. Ln då, shift ln. Så får vi, och sen parentes, 0,0175 multiplicerar med 125. Så det ska vara 1,78 grader Celsius. B, vad säger B till oss? Den hastighet med vilken den globala temperaturen förändras år 2025. Och då måste vi ha först E prim är lika med 0,20 multiplicerar med 0,0175. Jag multiplicerar med E upphöjt till 0,0175 multiplicerar med 125. Alltså T. Varför skrev jag X där? Det ska vara T. Låt. T ska det vara. Så har vi I. I prim 125. Så får vi 0,20 multiplicerar med 0,0175 multiplicerar med shift ln och sen parentes 0,0175 multiplicerar med 125. Så har vi den ökar med 0,03 grader Celsius per år. Det betyder att 2025 ökar världens temperatur, eller jordens temperatur 0,03 grader Celsius per år.